Vi kommer faktiskt ta och släppa en EP i natt. Ja, 24.00 i natt så kommer det ligga en EP, förhoppningsvis om allt går som ska, på Spotify. Så den får man gärna lyssna på. Man kan följa oss på Instagram, Exit Boyband heter det där. Då kan man se all information som vi har för EP. Nu kommer två låtar från ett band som heter Yes. Long Distance Runner on och The Fish som låter så här. Thank you.